Hej och välkomna till Centerpartiets möte med partiledarkandidaten Annie Lööf i Växjö. Tillsammans med Anna-Karin Hatt och Anders Jonsson kandiderar Annie till att efterträda Maud Olofsson. Valet sker på partiets riksstämma i år den 22-25 september. Jag heter Berne Persson och idag hälsar jag Annie välkommen till Växjö. Tack så mycket. Hur många möten gör du innan kandidatturnéerna avslutas den 27 augusti? Ja, under 10 dagar så har jag nog 30 eller 35 stopp runt om i hela landet där jag träffar medlemmar. Och vad har du mött för reaktioner hittills? Det har varit en fantastisk uppslutning. Det har varit fullsatta lokaler där man har fått stå längs väggarna och det har varit väldigt god medierepresentation. Så att jag har fått mycket energi av den här turnén som har nu pågått i 4 dagar. Du är favorit att ta över efter Maud Olofsson. Hur känns det? Ja, jag är så ödmjuk och också stolt visas för mig runt om i landet. Tunga, erfarna centerpolitiker och unga CUF-are som väljer att lita både på mitt ledarskap men också mina politiska visioner om hur Centerpartiet ska bli starkare. Om du blir partiledare, vill du ge alla möjligheter att oavsett bakgrund fullfölja sina livsprojekt? Jag är uppvuxen i Värnamo och bor i Värnamo där det har kommit väldigt många människor från andra länder. Och det jag har mött där, det handlar om nämligen att man ska möta var och en med värdighet och respekt. Man ska se alla de kunskap och erfarenheter som de bär med sig när man kommer till Sverige. Och då handlar det inte om att låsa fast dessa människor i bidragsberoende och att de känner sig inte behövda. Utan det handlar om att man ska hitta en möjlighet till arbete. Och det tycker jag vi har misslyckats med kapitalt de senaste decennierna i Sverige. Vad beror det på? Det beror på att man har sett att människor som kommer hit, har man gjort det enkelt för sig, så har man placerat dem i en SFI-undervisning där analfabeter och högutbildade sätts i samma klassrum utan att se den enskilde människan som kommer hit och dennes behov av kunskap och möjlighet att utvecklas. Om jag fick bestämma så skulle jag göra om SFI. Det skulle finnas olika nischer inom SFI, men också att kunna kombinera detta att man jobbar på förmiddagen, kanske studera på eftermiddagen för att på det sättet kunna varva teori och praktik. Då tror jag vi får störst möjliga nytta både för den enskilde som har invandrat hit men också för det svenska samhället. Vilka råd ger du de asylsökande som har kommit från exempelvis Somalia att skapa sig en framtid i vårt land? Alltså, Sverige har ju en gigantisk demografisk utmaning framför sig med allt färre som ska försörja allt fler. Och då krävs det att alla kan arbeta, betala in skatt så att vi kan finansiera välfärden. Och Sverige har en väldigt låg sysselsättningsgrad när vi tittar bland ungdomar i Sverige. Och här krävs det att vi faktiskt vågar vända på alla stenar. Att man kan bidra till det svenska samhället och den svenska välfärden. I veckan fick vi veta att Centerpartiet vill privatisera 50% av sjukvården. Hur skulle det påverka kvaliteten på vården? Det viktigaste är innehållet i vården. Jag tror att människor vill känna att det är en god kvalitet och det ska finnas en god tillgänglighet till vård- och välfärdstjänster. Och därför så tror jag att det är viktigt att man öppnar upp för sjuksköterskor och för läkare att driva egna praktiker. Men man ska absolut inte konkurrera ut den offentliga. Däremot så tror jag på en mångfald av aktörer för att öka tillgängligheten, inte minst här i Småland. Och flytta ut det, inte bara från Växjö och från Jönköping, så att även Värnamo, Tingsryd och andra har en tillgänglighet. Vi är på väg in i en lågkonjunktur, anser många experter. För Sverige har det bland annat inneburit att jobbskatteavdraget inte genomförs och att pensionärerna inte får en skattesänkning. Hur ser du på de konsekvenserna? Jag är ju ekonomisk politisk talesperson för Centerpartiet och följer ju det här väldigt noga. Och när det nu är så oroligt så påverkar det givetvis svensk ekonomi. Och för Centerpartiet är det viktigt att vara ansvarsfulla och vara rädd om skattebetalarnas pengar. Och då har vi sagt att det är viktigt att då vänta med skattesänkningar och istället prioritera välfärd. Men jag hoppas ju att det är möjligt att göra dessa skattesänkningar under senare delen av mandatperioden om vi får ett stabiliserat läge i världsekonomin. Statsfinanserna sparar 17-18 miljarder på att inte genomföra de här förslagen.
Vad ska de pengarna användas till? Ja, de här 17-18 miljarderna som skattesänkningar skulle innebära, det innebär ju inte att man lägger dem på något annat, utan det innebär ju nu med den oro som vi ser att reformutrymmet har blivit mycket mindre. Vi måste vara nogsamma med vilka reformer som vi gör så att vi inte sätter Sverige i ett läge vi inte vill. Vill du förändra lagen om anställningsskydd och i så fall hur? Idag så ser jag grupper när jag reser runt i landet. Grupper, människor med funktionsnedsättning, ungdomar, invandrare som står utanför arbetsmarknaden. Och under hela min tid i riksdagen så har jag kämpat för att alla ska ha lika rätt till jobb, lika möjlighet. Och all forskning pekar på att vår rigida arbetsrätt gör att grupper, svaga grupper på arbetsmarknaden har svårt att ta sig in. Det är för höga trösklar. Och då är jag beredd att göra vad jag kan för att förändra detta. Och då har jag sagt att jag är beredd att reformera lagen om anställningsskydd så att fler människor har möjligheten att faktiskt komma in och få ett arbete. Ungdomsarbetslösheten, hur vill du få ner den? Ja, det är ungdomar, det är invandrare och det är människor med funktionsnedsättning. Alla de här tre grupperna är väldigt utsatta. Och det är för dem vi behöver reformera och vända på alla stenar vi kan. Så att fler får känna tryggheten av att ha ett jobb att gå till. Flera praktikkamrater vill ha en kvoterad föräldraförsäkring för ett mer jämställt uttag. Du är emot en kvotering. Varför? Jag vänder mig skarpt emot en kvoterad föräldraförsäkring. För att Centerpartiets ideologi utgår ifrån att människor ska få bestämma mer själva. Och jag tycker att just föräldraförsäkringens fördelning, det ska bestämmas av föräldrarna vid köksbordet och inte av oss riksdagsledamöter uppe i Stockholm. För att när man tittar på hur Torbjörn Fälldin utformade sin politik på 70-talet, så dels så bottnade han sig i sunda centervärderingar. Och sen frågar han också sig själv, hur kommer det här påverka närbutiksägaren, grannen, mina vänner uppe i Ramvik? Och så formulerade man en sund centerpolitik utefter det. Och jag menar på att kvoterad föräldraförsäkring är inte sund centerpolitik. Utan här måste föräldrarna, som i dagens system, få bestämma mer själv. Men den dagen jag får förmånen att vara förälder så kommer ju jag vilja dela den lika med min man. Men då har jag själv fått bestämma detta så att det passar våran situation. Du säger att Centerpartiets kanske största utmaning är att förnya och utveckla er miljöpolitik. Varför har ni släppt initiativet i miljöfrågorna och vad beror det på? Förra mandatperioden hade vi till och med miljöministerposten i regeringen, men vi lyckades ändå inte nå fram. Och Centerpartiet har en stor potential i miljö- och klimatfrågor. Vi har en lång historia. Vi var det parti som lade den första miljömotionen i ett parlament i världen. Och här måste vi ju faktiskt förvalta den fina tradition som finns. Och vi måste också förnya och vara framtidsinriktade när vi diskuterar miljö- och klimatpolitik. Och jag tror att Centerpartiet har goda chanser till att bli den gröna och vassa kraften i svensk politik. Vi ska inte bara vara alliansens gröna röst, vi ska vara det gröna partiet i svensk politik. Och här krävs det att vi använder den erfarenhet och kunskap som finns bland våra medlemmar och förtroendevalda runt om i landet och formulera en grön politik för framtiden. Centern har varit ett 25% parti. Kan ni nå de nivåerna igen? Ja, det hoppas jag, för att jag har som målsättning att Centerpartiet ska vara ett 20% parti 2022. Och på ett decennium, det vill säga på 10 år nu, så tror jag att vi har stora chanser att vända den negativa opinionsutveckling som vi har haft sedan 1973. Och då krävs det en rejäl nystart, både politiskt, men det krävs också att vi blir en aktivare organisation och en bred och grön folkrörelse igen runt om i hela landet. Och lyckas vi med detta, då tror jag att det finns stora chanser för Centerpartiet att bli ett stort allmänborgerligt parti igen. Tack så mycket, Annie Lööf. Tack så mycket. Tack så mycket.